Nu kör vi. När vi pratar om fascia så pratar vi dels om den här kollagenstrukturen, de här fibrerna som gör oss både starka och elastiska. Men också kanske framförallt då det här flödet som är mellan strukturer, alltså mellan muskler, mellan organ och allt som gör att vi kan röra oss i förhållande till varandra. Alltså förhållandet mellan muskel och organ, förhållandet mellan muskel till muskel. Där behöver flödet fungera. Och ju tjockare flödet blir, ju svårare det kommer det att bli att röra sig däremellan. Och ju mer som olja, eller kanske ibland som vi jämför som balsam, ju lättare kommer då de här strukturerna kunna glida mot varandra. Vi pratar om att rörelse är såklart överlägset för det att ha varierad träning. och inte för mycket träning, men framförallt inte för lite heller. Och inte för ensidig. Men vad kan man annars göra då? För när man är hemma själv kanske, så finns det ju massagepistoler till exempel som är väldigt bra verktyg för att det vibrerar. Och vibrationer är väldigt bra för att skapa flöde i kroppen. Men det finns en del som påstår då att det här inte ger ett skit, att man sitter bara hemma i soffan och så är det lite skönt och sen så ger det inget mer. Och det finns en poäng i det också. För om du bara sitter och gör lite grann med massagepistolen och det är lite skönt just där och då, så kanske det känns skönt just för tillfället, men det kanske inte händer någonting i längden. Utan det är där rörelserna kommer in. Men om du använder den här för att skapa förutsättning för bättre rörelse, då är den helt perfekt. Så att, jag visst kan använda det hemma i soffan och sitta bara för att det är skönt. Men om du också sen gör rörelsen, rörelser för att aktivera det här nya flödet och hålla det kvar i det flödet, så kan flödet sitta i jätte, jättelänge. Alltså vi, tar, vi pratar månader, om du fortsätter träna rätt. Så därför kan det här vara ett lysande verktyg att ha när du är hemma eller innan träning, efter träning, för att skapa då bättre viskositet, som vi kallar det, eller bättre då eh, tjockhet i det här flödet. Att det inte blir för tjockt, det blir inte för tunt, det blir liksom det här lagom. Svenska lagom är faktiskt ett bra ord i det här tillfället. Då är det väl bra. Och hur ska vi använda det här då? Ja, det så kan man göra som kanske det vanligaste, att man sitter och kör bara lite överallt om man känner att det är bra. Men kanske framför allt, för att man ska komma ner då i alla vävnadslager så kan det vara bra att göra ungefär som vi pratade om videon med foam rolling. Om du inte har sett den så kolla in den också. Att man håller pistolen stilla och rör någonting annat. Så till exempel att om jag skulle göra någonting här och att jag har kanske problem med min armbåge eller någonting. Eller kanske med handleden och det är någonting här som sitter fast. Så kan jag lägga pistolen här och så kan jag röra till exempel mina fingrar så här fram och tillbaks. Jag kan rotera min arm. Jag kan göra bägge två samtidigt. Men jag håller kvar pistolen på samma ställe. Och stället där jag hittar, det vill man gärna ska vara någonting som känns kanske lite tight. Lite så vad vi kallar för densifikation, alltså lite förtjockad vävnad. Där vill vi jobba, för där vill vi göra så att flödet blir tunnare och flyter bättre. Så håll pistolen stilla, jobba med andra delar av kroppen för att skapa det under, istället för att bara trycka ner den här i vävnaden. Så istället, lägg den på, lagom tryck och sen rör någonting annat. För det som händer är att när jag rör handen så här, så alla vävnadslager under den här, kommer att röra på sig. Och det är då vi får vad vi kallar för relativ vävnadsrörelse, i alla vävnadsplan. Och det skapar jättebra flöde. Så tänk på det, här. hemligheten bakom det här, låt pistolen vara stilla och rör någonting annat, vart den där är på kroppen. Nu visade jag här, men det fungerar precis samma sak vart du använder den. Lysande, lysande alternativ att använda, men kom ihåg att efter så behöver vi ha rätt rörelser för att det här ska bli ihållande flöde. Alright, prova!